Jag har en lastbil på mig. Får jag flytta ljus här? Åh, det var nära! Visst, det kommer folk mot dig. Ja, jag lossar att känna i alla fall. Han sprang förbi mig. Han missade mig. Okay. Jag fick bara en. Åh, nej, det är en höger. Det är flera... Vad var det? Jag stod på dem.